marionetter i riksdagen. Vilseledare och pajasministrar. Hur svårt kan det vara att hjälpa någon idag? Hur svårt kan det vara att dela så alla har? Hur svårt kan det vara att låta folk ha det bra? Hur svårt kan det vara? Får jag ett svar? Hey. Babylon tror de är listiga. Försöker göra oss egoistiska. Säger det ska driva oss och bli driftiga. Men jag ser alldeles för många bli hystiga. Babylon tror de är smarta i denna dragkamp. Om bara öden vill att vi ska sätta själen i pant. För oss att tveka och att förneka vår faders namn. Beskyller han för att vår värld är i brand. Men ingen ute på gatan tror på dem. Lögnerna det råder ingen bot på dem. Medvetandet är fröet som gror i dem. Jag vill be för dem, få dem att tänka om, vända om. Hur svårt kan det vara att hjälpa någon idag? Hur svårt kan det vara att dela så alla har? Hur svårt kan det vara att låta folk ha det bra? Hur svårt kan det, hur svårt kan det vara? Ja, får jag ett svar? Om vi kunde bry oss mindre om våran egen vinning och med på dem bredvid och på barnens framtid, kan vi börja göra framsteg, hitta balansen. Vi kan finna frid om vi har Gud i vårt liv. Låt dig inte övertalas av siffror och statistik. Kolla där kapitalismen har gått på statsvisit. Belånat hela landet mot plastkredit och lämnat efter sig en massa lik. Kan ni berätta för dem? För jag vill aldrig någonsin bli som dem. Som lämnar någon människa vid sidan om. Danny M och I King, vi ska visa dem. Upplysa dem, rättvisan kommer prisa honom. Ja! Hur svårt kan det vara att hjälpa någon idag? Hur svårt kan det vara att dela så alla har? Hur svårt kan det vara att låta folk ha det bra? Hur svårt kan det, hur svårt kan det vara? Får jag ett svar? Vi har inget att frukta. Vi har allting att vinna. Och ingen kan blunda. Tata barn ska skina. Hur svårt kan det vara?